ser liksom på en dialog. En annan sak, har ni kameran på? En annan sak som jag har kommit på kanske sista åren, det är faktiskt det här med vardagsmotion. För att förut så trodde jag att det var lite löjligt, och jag menar, träning, man tar bilen till gymmet, så kör man en timme, så tar man bilen tillbaka. Men jag har verkligen med hjälp av åraringen förstått att det är rörelse det handlar om, att all rörelse räknas. Jag var på träningsläger en gång i Portugal, och då var vi 15 kvinnor i 50-årsåldern som inte hade tränat speciellt mycket styrketräning. Mm. Och då fick vi göra jättetuffa övningar, vi skulle ha blodsmak i munnen och två fick ryggskott. Du som coach, tycker inte du det är viktigt, nu vill vi knappt träna styrketräning efter det. Du som coach, hur ser du på det liksom, att man har olika behov? Måste man ha blodsmak i munnen för att ha en effektiv träning? Nej, alltså så här. Först och främst låter det som att det var en dålig coach utan att veta vem det var. Men självklart så är det ju så här att man måste ju anpassa träningen efter nuläge såklart. Ja. Och efter målsättning till viss del. Och jag menar, elitidrott till mångt och mycket så är ju inte det något hälsofrämjande. Nej. Utan då har man ju pressat gränserna extremt långt. När jag jobbar nu med lite mer, ja, om man får kalla det vanliga människor. Och kvinnor, äldre kvinnor också mycket. Så som jag. Ja, precis. Och då gäller det ju framförallt att få in en rutin där man har vissa sekvenser av en högre puls inbakat för att jobba med hjärt- och kärlhälsa. Det gäller att jobba muskeluppbyggande, alltså styrketräning, fast utifrån de förutsättningar och den nivån man är på. Mm. Och det låter ju som att liksom, den nivån som ni kastades in på, det var inte alls den nivån som ni borde ha klivit in på. Ja. Så att det här med träning ska ju kännas liksom, såklart lite utmanande, alltså annars är det ju inte träning, då sitter man framför skrivbordet. men det gäller ju som sagt att så här, vad är din kropp, liksom, vad är utmanande för just din kropp nu och hur kan vi lägga liksom, en lagom nivå där? Så att för att bibehålla under längre tid också, så får man ju också tänka så här att okej, om det inte är en satsning fram till ett visst mål här, att jag ska lyckas springa maraton, utan det här ska vara någonting långsiktigt och du ska få in det här i din vardag. Så det är många olika parametrar att ta hänsyn till, men man kan göra jättemycket med den egna kroppen. Det jag menar, måste man gå på ett gym för att träna styrketräning? Om inte ditt mål är att bygga muskler eller att liksom ha, ja, men att du ska tävla eller så, så absolut inte. Vi har många klienter som bygga muskler, kan man bygga muskler utan tyngden? Till viss del, absolut. Men vill du komma till den nivån att du bygger mycket muskelmassa, så behöver du någon form av yttre belastning. Men sen kan det räcka kanske med ett par hantlar hemma, lättare utrustning. Så att det är så beroende på liksom, målsättning. Men för att svara lite kort på din fråga, vad jag tror blir långsiktigt för de allra flesta för att bibehålla en bra hälsa. Mm. Då är det så här, men du behöver få lite pulshöjande träning in i varje vecka. Och det kan man få genom snabba promenader, eller man kan köra lite kortare intervallpass på cykel eller löpning. Du behöver få in någon form av liksom styrketräning, men det går att göra jättemycket med den egna kroppen. Mm. Och du ska absolut inte kastas dit du kastades, där det blev en dålig upplevelse. Ja, du tyckte att det var fruktansvärt och du berättade till och med att det var någon som skadade sig. Ja. Och så ska det ju absolut inte vara att träna. Så att, här måste ju coachen hjälpa till och liksom, utifrån ditt nuläge hitta de träningsrutinerna som passar dig. Så träning behöver inte alltid ske på gym, utan det viktiga är att faktiskt göra det och göra det på din egen nivå. Ja, och få in det som du säger. Det ska vara liksom lagom utmanande så att du kan bibehålla det över tid. För vad spelar det för roll om du tränar jättebra i 2 veckor och sen struntar du och tränar i 2 månader? Då är det waste. Man är skadad. Ja, men det viktiga. Jag vill verkligen liksom, för jag får den frågan så mycket från min grupp. Jag tycker det som är viktigt för mig, det är att visa att träning behöver inte vara svårt, det behöver inte vara komplicerat, man behöver inte alltid gå till ett gym, man behöver inte alltid få blodsmak i munnen för att det ändå ska vara träning. Och jag vet inte vem det är som har kommit på det där att träning bara handlar om att man ska gå till gymmet. Utan det finns jättemycket, tycker jag, bra pass nu på appar och så här som man kan göra hemma. Nej, men jag håller med. Och det, som sagt, det handlar ju mångt och mycket om vilka mål du har med din träning. Som jag var inne lite på. Ska du tävla, om det är målsättningen, okej. Då kanske du behöver träna på ett visst sätt. Men om vi pratar lite mer om allmän hälsa.
och må bra, leva länge och vara frisk länge. Ja, men då är det vissa rutiner som du behöver få in. Och det behöver absolut inte vara på ett gym. Det behöver inte vara blodsmak i munnen på varenda pass. Så att ja, det finns många tränare tror jag där ute som skrämmer bort klienter på så sätt. Som du säger att de ska visa att här är det tufft och här är det hårt. Och så liksom, ja, det är inte det som är målsättningen med just den här klienten. Du vill ju komma till någonting långsiktigt. Precis. Någonting som du känner, ja, det här är utmanande, absolut. Men det är på en rimlig nivå och det är någonting jag kan bibehålla över tid. Mm. Jag träffade en kille en gång som berättade att han hade spytt efter sitt spinningpass. Och han hade tagit i så mycket och tänkte, gud, kan man spy efter ett pass? Då har man tagit i mycket. Det kändes främmande, men det går säkert. Jag har träningsstolar. Det är normalt. Vi springer ju i kroppintervaller på blodstöd. Han har ju sett ut en pappersgång. Han siktar ju liksom, det är hans pappersgång. Nej. Efter 200-400 meter. Är det sant? Och att han inte slut? Nej. Men sen var han bra. Men jag tror att det är en träningsfråga. Jag tror att de som har tränat mycket, de är vana att ta i liksom, medans alla andra, vi skulle sluta, för vi skulle tycka att det var för läskigt när hjärtat började slå. Så är det, det är lite, alltså allt som vi var inne på tidigare, allt är en van sak liksom. Och ska du pressa gränsen så liksom, då gör ju det liksom över tid. Han var med pappa story. Så när han kom i mål så stökade han. Red in liksom. Men tror ni de spyr, de som springer 800 meter på OS och så här, tror ni att de spyr efteråt? Ibland gör de. Ja, men ibland. Jag såg några som tränade inför OS. Deras mål var inte att spytt. Var det så? Nej. Det var liksom, för du var tvungen att kompensera den gränsen. Ja. Men det ligger mycket i det du säger. Jag tror att det är som du, den här känslan, det är en ovan känsla. Vi tycker det är läskigt att ta i. Vi tycker det är läskigt att ta i när konditionsmässigt, och det är läskigt att ta i muskelmässigt. Man tror att angående coachen, det är nog många coacher som tittar mycket på din utbildning också, där med coaching överlag, att man glömmer se vem det är man har framför sig där och då. Man har en bild i sitt huvud, men den bilden matchar inte alla. Så att det krävs ju mycket mer än att vara träningsintresserad för att bli en bra PT. Du behöver ju ha coachen som ser liksom och får en dialog. En annan sak, har ni kameran på? En annan sak som jag har kommit på kanske sista året, det är faktiskt det här med vardagsmotion. För att förut så trodde jag att det var lite löjligt, och jag menar, träning, man tar bilen till gymmet, så kör man en timme, så tar man bilen tillbaka. Men jag har verkligen med hjälp av åraringen förstått att det är rörelse det handlar om. Att all rörelse räknas. Det vill säga att diska, att städa, att gå till affären istället för att ta bilen. Det sker någonting vid kroppen bara av att man rör sig. Absolut. Så att jag har helt ändrat mitt beteende när jag började titta på min ring. Mm. Att börja gå upp för trappor, att bara gå och hämta någonting istället för att be Martin att göra det. Mm. Det har blivit jättestor förändring. Så jag är mycket, mycket mer att metabol flexibilitet handlar också om att man måste hela tiden röra kroppen. Mm. Och tvinga sig själv att inte bli så lat faktiskt. Ja. Ja, men det är en bra reflektion. Jag tror, alltså, du är inne på någonting där. Att, även om du skulle träna ett riktigt bra pass per dag. Och sen däremellan bara vara stillasittande. Ja. Så finns det mycket studier som visar på att just den metabola hälsan påverkas negativt. Och man tror att jag har gjort mitt på det här passet. Och kollar man då också på förbränningen över en hel dag. Så där har jag faktiskt egen erfarenhet av att jag tränade väldigt hårt. 2 pass men var väldigt stillasittande emellan. Kontra nu då jag tränar kanske ett pass varannan dag. Eller 5 pass i veckan ungefär. Men jag rör mig mycket mer emellanåt. Och har mont och mycket lättare att gå ner i fettprocent nu faktiskt. Så att det blir mycket det där. Om du verkligen ser till att ta varje tillfälle i akt. Jag går istället för att åka hiss. Precis. Så sätter du dig i system. Och då får du ju också hjärtat jobba. Ja. Och komma upp liksom där det behöver komma upp några gånger varje dag. Så att vardagsmotion, absolut. Det är underskattat. På mitt gamla gym, då hade man en rulltrappa upp till övervåningen där trappmaskinerna fanns. Och en dag var rulltrappan trasig.
Då stod folk där nere och var sura för att de var tvungna att gå upp för rulltrappan för att kunna gå då på, på trappmaskinen. Visst säger det ganska mycket om den tiden vi lever i. Faktiskt. Det är lite som på amerikanska gym oftast. Finns det hissar mellan våningarna. Det är långa köer för att ta sig in. Ja, men det är faktiskt, det är faktiskt det så. Att jag har lärt mig det. Det är poäng i också det. Att man måste inte ta mat i munnen för att ta det ut i så matta. Varje pass. Du har orken att hålla vara igång. Nej. Så där kommer det återigen. Du behöver inte vara matta. Det är bättre att hitta någonting lagom. Eller någonting som är tillräckligt ute. Men kunna orka hålla igång i lagen. För jag har ju också många vänner som är på gymmet. Dör efter en timme. Och sen bara ligger de i stan. Och så kör de det. Det är också liksom. Men jag märker att jag går ofta 10-12 000 steg. Bara genom, du vet, att springa runt hemma, gå till tunnelbanan lite längre, gå till kontoret, springa runt där, gå hem. Då man får ganska många steg mot att jag inte hade, du vet, bara tagit bilen eller någonting. Så att det är, man ska inte förringa det där att bara gå till bussen ibland. Nej, det tycker jag det är en stor nackdel att jobba mycket hemma. Ja. Man kan bli så. Ja. Exakt. Man har ju sett i studier att man ska inte vara stilla sittande mer än 30 minuter. Då ska du ju resa upp och få någon form av rörelse. Ja.